Ja, vi har en viskning att meddela. Det gäller en gren 56 i 5, bana 4. Gren 56 i 5, bana 4. Felaktig start. Hit nummer 2. Där har vi alltså Borna och Hugo-Valin från SKR-tur. 1. Christian Eglander-Sänke från SKR-tur. 2. Eina Velander från SKR-tur. 3. Alexander Rickards-Linsson från Stockholmspolisen. 4. Daniel Lindén-Tin från SKR-tur. 5. Wilbur Hårding-Bokvist från Tyresund. 6. Teo Bradley Abascal från Neptun. 7. Alejandro Rey-Bakal-Wiki från Neptun.